Hej, kom och köp kava. Skitfin, går jättebra. Har väl kanske sett sina bästa dagar, men funkar jäkligt bra nu. Det var luftfiltret där som spökade sista, så att vi tryckte i lite nytt, så går han kanon. Men idag ska vi prata lite om den här då. Alltså grannens 80 kubikare som vi ska titta lite på idag, som har... Han är jäkla svårstartad ibland och ryker som fasiken, och när vi tittar i förgasaren så är den helt full med olja och skit här. Så att vi... Det vi ska försöka göra nu, som egentligen... Jag skulle säga man nästan kan rekommendera på gamla maskiner som har sån här separat oljetank som den här har här. Så är det så här att... Där kommer oljan, sitter oljepumpen här, och sen så sprutas det in direkt före insuget här. Så avaktiverar man det här och sen kör man med färdigblandad bensin i. Då är man säker på att han får rätt, plus att man slipper stöket med det här. Och lägger den här jäkla pumpen av eller någonting, ja, då skär ju skiten. Så att ja, det brukar nästan vara. Så, den här lilla packning, eller ja, plastbiten som håller oringarna här har gått ur lite flisor här. Både här och även där, ser man. Så jag tänker vi tar och kör i lite sån här packningssilikon där. För att fylla ut det, för att det är lite oklart om det verkligen blir tätt här. Så vi safear upp med en liten klick här. Bara lite grann så och lite där. Ska vi se om det blir så. Och sen tar vi och lägger i den där. Så. Pappa. Och sen ska den på. Här. Pappa, pilla. Ja, visst. Pilla. Här ser vi nu det hela röret här. Det är oljeinsprutningen. Den sitter precis i slutet på förgasaren, precis innan insuget. Det här behöver vi plugga på något vis nu, för att annars kommer han ju suga i sig tjuvluft här. Jag tror vi sätter på en liten slangstump som vi bara pluggar. Det blir enklast, vi är minst åverkan på det här. En snutt av en liten kabel här. Ser ut så där. Det är bara själva höljet här som jag nu ser passar alldeles perfekt på den här lilla nippen där. Åh, hej, så där. Sätter vi en liten klämma eller buntband med det här, och sen så gör vi bara ett väck på den här. Så ska den förhoppningsvis inte dra någon tjuvluft där då.
Så, och sen så ska vi även plugga... Plugga den här. Nu sitter ju den bara... Sitter mig i skruven. Uppifrån oljetanken, där kommer vi ju på sikt kommer ju den tömmas ur den oljetanken. Men det kommer ju små droppar lite här. Och sen så ska vi ju plugga pumpen här då. Jag tror att den får nog sitta på pumpen. Och så låter tanken vara tom. Och så är vi ett väck på den här då. Eller någonting. Det löser vi. Så där. Då har vi ett litet buntband där inne. Mellan klackarna på tappen där. Och ett för väcket. Så. Då ska han inte behöva drisa olja mer. Så, nu har vi fått hit förgasaren. Det är ett jäkla trångt ställe här. Men nu sitter den på plats. Vi har även tvättat av droppen här. Så vi monterar ihop alltihop. Och tömmer ur den gamla bensinen och sådär. Så, nu håller vi på och tömmer ur gamla bensinen på den här sidan. Och här håller vi på att tappa ur oljan ifrån den här oljetanken som sitter där. Det är rätt mycket den, så det tar ett tag här. Ja, då är det sanningens minut. Nu har vi pluggat den här, tömt oljetanken. Hällt i aspen två takt här. Så nu... Ska vi se hur det här går. Så vi börjar med att vrida på lite soppa här. Så, den slangen var inte på. Nu vrider vi på. Tjoff. Så. Sådär. Nu lägger vi den startbromsen. Och så vrider vi på. Där. Så. Så. Broms på nu och nyckel på. Då kör vi. Det ser bra ut än så länge då, så att vi tar en tur.